Uppgift nummer 18 handlar om simhallen. Du kan välja mellan tre olika betalningsmodeller, A, B och C, när du försöker, eller när du besöker simhallen under ett år. Diagrammet visar de tre betalningsmodellerna. Okej? Okay. Så har vi den första frågan där nu då. Modell, eller vi kan väl titta på de modellerna först. Modell A, betalar du 1000 hela året. Det spelar ingen roll om du ska gå och bada bara en gång eller två gånger. Det spelar ingen roll. Då betalar du 1000. Modell B, betalar du 2000. Sen betalar du, hur mycket betalar du varje gång du går och badar. Det finns ju. Och det finns också här. I modell C, betalar du ingenting, du betalar bara varje gång du går och simmar. Jag ska analysera lite mer sen om det kommer några frågor till, men vi tittar på A. Axel har valt att betala enligt modellen A, Beatrice enligt modellen B och Charlie enligt modellen C. Under 2012 besökte alla tre simhallen 20 gånger var. Hur mycket fick var och en att betala? Ska vi titta? Alex, om vi pratar på A nu då. Här. Ja, där. Alex då. Det måste vara 1000 kronor. Det spelar ingen roll. Modell B, Beatrice. Så betalade hon 200 först. Och därmed 20 gånger. Hur mycket varje gång? Så 300 ju. Här är det nu. Så 100 dividerar med 5. 20. Det är också 20. Så blir det 200 plus 400. 600 kronor. Hur fick jag den här 20? Den här 20 är, den första 20 är 20 gånger. Och sen hur mycket betalar man varje gång, så ser ni att 5 gånger så betalar man 300 egentligen. Men man ska ta bort 200 då, så bara 100 här då. Så 100 dividerat med 5 är 20. Så 20 kronor varje gång. Kanske kan skriva där också 20 kronor, 200 kronor där. Och då har vi Charlie kvar. Charlie. Vad säger vi om Charlie nu då? Den här. Nu ska vi titta på modell C. Hur mycket kostar att simma varenda gång. Så ser ni här är 400 i 10 gånger. Och det måste vara 20 är 800 gånger. 800 kronor, inte 800 gånger. 800 kronor. Kan man avläsa här också om Beatrice då? Ska vi titta? 20 gånger. Beatrice, här är 600. Ja, då hade vi rätt i det. Okej, B då. Tänk dig att du ska börja simma i simhallen och ska välja betalningsmodell. Redogör för de för- och nackdelar som finns med de tre olika betalningsmodellerna. Okej, vi ska börja med modell A. Om du ska simma mycket, då väljer du den. Modell A. Du kommer att tjäna på den. Men du måste åtminstone simma mer än 40 gånger. Om du tänker att simma mer än 40 gånger, så modell A det bästa. Tänker du att simma bara kanske mindre än 10 gånger, så modell C är det bästa. Men tänker du att simma från 10 gånger till 40 gånger. Och det modell B är det billigaste. Okej? Okay? Jag gör en gång till. Om du tänker att simma mer än 40 gånger, då är det modell A som bäst för dig. Tänker du att simma mellan
10 och 40 gånger, då är det modell B som är bäst för dig. Men om du tänker bara att jag går när jag hinner, alltså mindre än 10 grader, och då är det modell C som är bäst för dig. Så det beror på. Se, visar några av modellerna en kostnad som är proportionell mot antal besök i simhallen, förklara för var och en av betalningsmodeller varför de är proportionella eller inte. Så, proportionellt kommer du ihåg kanske. Det måste bara gå igenom 0 och 0 där, genom Origo. Varför det? Därför du ska bara betala den som du använder. Samma som modell C. Varför inte modell B? Jo, utan att du går, då har redan betalat 200. Så det är inte proportionellt varje gång redan. Därför du har betalat en deposition, heter det också. Ja, modell A, ni förstår det redan. Det är ingen proportionalitet alls. Därför du, det spelar ingen roll hur mycket du går och simmar, så betalar du exakt samma. 1000 på ett år. Det då anger för varje betalningsmodell en formel som du kan använda för att beräkna vad det skulle kosta oavsett hur många gånger du tänker besöka simhallen under ett år. Så har vi modell A då. Modell A. Så har vi I är lika med 1000 kronor där. B, modell B. I är lika med, så vi redan, det kommer att betala 200, addera med 20 varenda gång du ska gå och simma. Så 20. Och sen C, så har vi I är lika med, hur mycket betalar man varje gång? 40. Varje gång du ska gå handla. Hur vet jag det? Gång du besöker simhallen. Hur vet jag det? Därför att antal besök 10 betalar 400. Så 400 dividerar med 10 så får man 40. Och de säger så här. Den här delen av uppgiften bedömer man, lärare bedömer man enligt hur mycket, hur utförlig är dina resonemang. Så.